Sen innan, så vi får se. Ladies and gentlemen, would you please welcome your first fighter into the ring from Tullinge, Mehmet Keha! Mehmet tävlar då för Tullinge Muay Thai. Det står att han har tre thai-boxningsmatcher, så han kommer från kickboxning och har betydligt fler matcher där. Frågan är om det är tungvikt, det vill säga inte så mycket rappa sparkar och lika mycket kick, så kanske det inte är sån jättetransition till thai. Men det är två helt olika sporter. Ja, oj då. Vi vet ju vad vi står i. Exakt. Och Tullinge har ju också hittat någon slags magiskt vinstmakarrecept. Liksom. De producerar mycket duktiga på löpande band och alla är duktiga som kommer därifrån. Alltså. Verkligen. Så något rätt gör de där i den klubben. Det gör de. De skrattar mycket, tror jag. Och det är nyckeln till det mesta. Precis så. Lycka, då funkar allt. And now please welcome his opponents. From Volvic, Joakim Nybjörre! Och vad Ricky där sa på sin walesiska var alltså Joakim Nyberg. Så Joakim Phoenix ungefär, fast annorlunda. Men sexigt lät det. Och Joakim går under flagg Fight Camp Varberg. Och där ser vi Pelle Bonghäll i hans hörna. Just ja, det var gamla landslagskapten, va? Just precis. I thai-boxen. Och han har ju en del duktiga thai-boxare på sitt samvete också genom åren. Nej, det börjar bra detta. Ladies and gentlemen, Ling Noi Promotions presents three 3-minute rounds in the heavyweight division. Introducing first in the blue corner, making his debut, weighing in at 91 kilograms, from Tullinge, Mehmet Keha! And his opponent in the red corner, also making his debut, weighing in at 91 kilograms, from Valberg, Joakim Nybjörre! Som bädd av flöt av en amatörman från bakom sig. Joakim Abrahamsson. Men det är stor åldersskillnad. Tror du det har någonting med saken att göra? Den är 25, den andra nästan 40. Ah, så pass? Aha. Vad man av egen erfarenhet vinner med åldern är ju... Man tvingas bli mer avskalad. Alltså, du tvingas bli smartare. Och du blir inte lika het levrad. Men ungdomen har ju fördel av explosivitet och snabbare återhämtning. Det har de. Men sen är det tungvikt. Det är inte likadant som de lättare vikterna. Nej, precis. Det är fler kilon som ska liksom ta sig runt. Exakt. Så med det resonemanget så kan jag tänka mig att ungdomen har en fördel här. Intressant i vilket fall som helst. Det blir det.
tungvikt har ju liksom, i vanlig boxning så har ju tungvikt alltid varit så här prestigeklassen av någon anledning. Nej. En liten längdskillnad också. TMTs är lite längre. Ja. Väldigt fint att så många tillresta kamrater är här, tycker jag, och hejar på. Det är fantastiskt. Ja. Mina koranan har släppt, så vi kan dra igång detta igen. Precis. Så. Snyggt. Börjar långt avvaktande. Eller? Eller? Oh! Det var en fin vänsterkrok. Ja. Den satt exakt där den skulle. Över... Som sagt, detta är tonviktarna. Det träffas och träffade. Över Joakims gard. Ja, där fick han lära sig. Och där ser vi hur den äldre av dem, Mehmet, har ju lite mer rörlighet. Han flyttar sig runt. Kickboxing-style egentligen. Exakt. Ja. Oh, det smäller på bra. Men det där kan man ju ta liksom, om du håller garden. Men... Han har full koll med mig, alltså. Detta är ju fantastiskt. Det alltså. Mycket bra blick. Oh. Hör du, Magda, som du smäller? Ja, alltså. det är fantastiskt. Det hörs, alltså. Ja. Jag känner att för varje träff som Joakim levererar så får han 3 eller 4 tekniker tillbaka. Det är liksom frekvensskillnad mellan herrarna. Ja. Mehmet sätter upp alla kombinationer och han kör ett. Precis, precis. Men Joakim kanske avvaktar med flit, sparar sig. Men som sagt, det är 3 ronder och det är 3 minuter. Oj. Oj. Okej, så där hittar vi Joakim sin styrka då, clinchen. Och där borde han ha fått bensin igen. Nu är han tillbaka i matchen. Verkligen. Och Mehmet vill inte clincha, så han låser hellre upp då. Och det har han rätt i. Det tycker jag. Boxningen och lagkucken funkar. Det är bara att fortsätta med det. Alltså. Ja. Och Joakim borde bara söka in clinchen. För det gav han på precis, lite där. Alltså. Precis. Oh. Alltså han svingar vilt. Men sitter en av dem där så är det nog natt. Men Mehmet rör sig fint och svarar direkt med vänsterkucken där. Så det... Jag tycker det var roligt. Det var jätteroligt. Alltså. Det är bra action. Och Ja, visst. Och Mehmet låser och domaren säger nej, det räcker det. Nu händer ingenting. Oh, fantastiskt. Alltså. Bra. Vilken match. Bra. Detta tycker jag var mycket roligt. Alltså. Men det blev ingen räkning där i början, va? Jo, det måste han ha fått. Jo. Blev det en räkning? Ja, det måste han ha fått. Då är det ju... Jo. Ja, förlåt. Det blev en räkning. Okej. Okay. Ja, men då är det ju... Jag kan tänka mig att Mehmet hade väl fått den ronden ändå, kanske. Det hade han gjort. Men nu är det så att då ligger Joakim under med 2 poäng. Och det innebär att han måste vinna dessa 2 som kommer. Precis. För det ska bli oavgjort. Det blir alltså en 10-9-rond och sen en 10-8 därför att räkningen ger ett extra minus. Så nu jobbar han under underläge och det är svårt när det bara är 3 ronder. Då är man pressad. Så är det. Alltså. Men Varberg säger nu åt honom, hör du, in i clinchen, du är stark. Exakt. Och det här är väl A-klass, va? Så att de får knä i huvudet. De får knä i huvudet.
Och Mehmet ska bara fortsätta som han gör. Nu ligger du på Joakim och verkligen söker. Vill han ha matchen så gäller det att gå in och kriga. Ja. In och gröta. Kör inte tekniskt. In och gröta. För Mehmet har fin teknik. Men han skulle tjäna på att inte kasta ettor. Som en sving, en rak. Utan härma Mehmet egentligen. Exakt. Kasta fler saker. Hålla honom mer upptagen. Hålla honom upptagen så du kommer in i klinchen. Och därifrån klinchen. Bara gröta, gröta, gröta. Men nu ser han ju faktiskt fräsch ut igen. Den här minuten räckte. När man har kondis så räcker den. Ja. Åh, oh, jag är så taggad för detta alltså. Det ska bli... Oh, nu är vi igång. Mitt framför oss. Åh, oh, det hörs som det smäller alltså. Ja. Och där har Joakim också ökat. Han känns som han har taggat till lite Joakim där också. Precis, precis. Lite en annan inlevelse. Lite mer rörlighet blir genast svårare att läsa för Mehmet. Ja, mycket riktigt. In i clinchen. Kombinera, Joakim. Kombinera. Vem att läsa sina ettor? Ja. Jo, etta kan du också riskera att missa, så du gör ingenting egentligen. Ja, det var fint duckat. Mycket fint duckat. Och han vill inte clincha, så han låser. Jag tror de bägge hade känt på drarna och sparkar mot kroppen också. Precis, jag har tänkt exakt på det. Det har ingenting det varit annat än low kicks. Exakt, och här var Joakim hade gjort det för att få ner boxningen på Mehmet. Fint, in i clinchen. Och han försöker med några armbågar där också. Nu börjar bägge två andas tungt nu vid mitten av matchen. Ja. Och där! Titta där, ja! Kommer varje gång han missar jabben, kommer vänsterkroken från Mehmet. Nu ser man kanske också lite skillnaden på rutin versus ungdomlighet, eller liksom energi. Att Mehmet läser och tänker mer, Joakim han bara kommer. Går hårt liksom, men han får inte alltid utdelning för det. Men det är en jättebra lärdom för Joakim, definitivt. Verkligen. Vad som funkar och vad som inte funkar. Han är ju stark. Han är jättestark. Ja. Han bara fortsätter komma så. Men han får ingen paus alltså. Nej, precis. Ja, ja. Han precis. Bara fortsätter komma och komma och komma. Precis. Men tänk om han hade boxat, slängt två raka slag och sen den där svingen. Exakt. För den är giftig alltså om den sitter. Då... Det är den verkligen. Mitt i pannan. Men man har tagit ett par nu. Men verkar relativt okej. Oj, oj, oj. Jag tycker Jocke ändå tänkte rätt där. Han fick blodvitt ring. Han bara, jag måste chansa. Och han måste, han ligger under. Ja, ja, så visst, han måste fram alltså. Och det var mycket bättre rund. Det var det. Mycket bättre. Mehmet får ingen chans att andas, utan han bara fortsätter att gå ner. Han går ner, han får backa och backa och backa. Yeah. Och det är psykiskt påfrestande. Han slår och sparkar och träffar, men ingenting gör någon effekt. Precis, han bara fortsätter precis, att komma ändå. Precis. Exakt, och det tappar man ju själv förtroende av. Det måste jag ändå säga, han tog alltså knän mot huvudet och skakar av sig. Det kräver sin kondis och det kräver sin rutin. Vi får se nu tredje runden om det krävdes. Ja. Om man återhämtar sig. Vad tror du Tullinge säger då i hörnan där nu? Jag tror att Tullinge har sagt dra några fler sparkar mot kroppen och fortsätt jobba runt bara.
precis. Rör dig runt. För du, dra en spark, rulla runt. Dra en spark, rulla runt. Fastna vid clinchen, lås fast. Fortsätt med din kombination och lås fast. Ja. Och Pelle säger till sin Joakim, fortsätt gå ner han. Sätt upp kombinationerna och bara fortsätt pressa. Ja, raka slag och sen den där svingen som du har. Testar han tillräckligt många gånger. Statistiskt sett många gånger måste du sitta igen. Sista runden, nu kommer nu Jörgen komma in med allt han har. Alltså han vet, han behöver söka ett avslut för att vinna denna matchen. Jag tycker ändå han ser pigg ut alltså. Han ser väldigt pigg ut och med ett andas tungt. Ja, precis, precis. Och han har bra support här alltså. Precis. Och det växer man som fan. Den obligatoriska kramen. Så är det. Ja, det är fantastiskt. Smäller på varandra för sen kramas, det är underbart. Precis så. Och han glider undan fint. Där, ja. Kropp, huvud, kropp. Men jag Mehmet förstår, jag bra tror så. Att Joakim jagar liksom den perfekta träffen. Åh, satt den i huvudet. Ja. Mehmet var lite illa ute där ett tag. Men smart nog. Och kolla hans näsa. Ja. Ja, det är spännande. Det ryser hela kroppen. Hade jag varit Mehmet nu skulle jag skulle röra mig nu runt. För nu har han fått blodvittring alltså. Han är som en vit här. Får han fäste nu. Blodet sprutar. Au. Ja, det är snyggt från bägge två. Alltså. Bägge två är game. Absolut. Imponerande också uppväxling. Oh, oj, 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 oj. Ja, nu. Där. Och bägge smilar. Ja, det är fantastiskt, Magda. Alltså. Nu trivs det här. Alltså. Ja, nu är det en del blod i ringen faktiskt. Och Mehmet bör ju undvika att tappa ner huvudet i clinchen i det här läget. Ja, det kommer att spik rakt upp knä där alltså. Ja. Halva runden kvar. Och han har händerna. Vilken vändning. Wow, den där tog på Haga. Det gjorde verkligen alltså. Nu är han. Men vi tittar på sin gång. Är han kvar? Vad ska jag göra? Sista minuten. Vem vill ha det? Oj, nej. Oj. Jag tror han halkade faktiskt. Det där var. Nej, den halkade. Ja. Men han andas tungt. Ja, precis. Hade varit med där. Håll honom upptagen för guds skull. Låt inte Nyberg få någon luft. Ja, vilken grej alltså. Mehmet andas mycket tungt alltså. Ja, verkligen. Fina kroppslag av Joakim. Jag tycker spring Mehmet. Rör dig ut. Sista trådet. Oj. Bort. Jag tror. Det ska vara räkning. Nej. Han halkade. Alltså vilka svingar han har. Som det låter alltså. Skoja inte. Nej, det dundrar på bra. Han är väldigt explosiv. Ja. Vilken match killarna gör alltså. Alltså sista ronden är ju solklar till Nyberg. Den är så det. Det här utfallet, det vet jag inte. Ja, vad säger vi? Oavgjort eller är det Joakim som får den? Alltså, Joakim tog ju igen med bravur sista ronden fick inte med mitt utdelning. Förlåt? För sista ronden fick jag inte med mitt utdelning för någonting. Nej, absolut Joakim, inte. Den ägde Joakim.
Men frågan är om den där räkningen i första var för kostsam. Rent. Ja, då ska det vara oavgjort. Ja. Ja, det kan bli en oavgjort. Det är inte en titelmatch. Men oavsett så tycker jag att praktexempel på hur det faktiskt kan svänga. Vi trodde ju efter första ronden att det här är tydligt vart det här är på väg. Absolut, absolut inte. Joakim kom igen och har liksom, han har ju fått hitta sin styrka. Han är stark i clinchen och han har väldigt tjusiga höga knän. Mycket. Och om han bara lär sig jobba in den där stringen så kommer han kunna släcka folk framöver. Det absolut. Tror jag. Men sen tar vi med mig där som kanske inte har clinchen hemma än. Men läser han sig den. Oj. Precis, för Mehmet har rörligheten och kombinationer precis, och kylan. Absolut. Så om han lär sig bemästra clinch så blir starkare. Precis, vad intressant. Ja. Det var väldigt olika typer egentligen. Får vi se vilken som räckte längst. De verkar ha fått stopp på blodet i alla fall. So ladies and gentlemen, before I announce the official decision, let's hear for both Thai boxers in what was an excellent contest here in the Ling Noi Promotions ring. And at the three rounds of action, we go to the judges' scorecards. The first judge scored about 28-28 a draw. Overruled by the Romanian judges, who both scored about 29-27 and 28-27 for your winner by majority decision. In the blue corner, Mehmet Keha! Så det var den där räkningen. Ja, det är räkningen där som tar hem den. Ja, det var precis. Den där lyckoträffen i början, det var det. Det var absolut... Ja. Det kunde ha blivit lika gärna oavgjort. Det är skönt att den inte var dumma i alla fall. Ja, verkligen. Nej, men det där var väldigt roligt att se det just det. Så här, när det svänger. När matchen tar en helt ny vändning. Härnäst väntar kvällens första dammatch. So ladies and gentlemen, I'm joined here with tonight's winner, Mehmet Keha. Han ska få lite spotlight, det är han värd. Do you think he was going to be as tough as he was later on in the fight? Yeah, first of all, Gothenburg, give me some fucking noise! TMT Tullingen, give me some fucking noise! And Wahlberg, give me some fucking noise! Yeah, it was tough, really tough. I got him in the first round and I thought maybe it was going to be over. Then he stood up and gave me a hell of a fight. So thank you, Wahlberg, thank you, Jukke. He was tough, really tough. So it's your first pro fight now. You've made a name for yourself in the heavyweight division. What's next for you? I don't know. Send me location. What can I say? first things first, I don't know. Just something, I don't know, give me something. I want to fight. Han var ju faktiskt gonna come back here and fight on the thai-boxing match. Så det här var ju läropengar liksom, den näsan. Han vet ju att han har med sig kickboxningen, så han måste bli starkare i clinch. Exactly. And finally, if you've got anybody you'd like to give a thank you shout out to. Yeah, first of all, thank you to Tullingen Muay Thai. The ball was nöjda. The ball was nöjda. Det borde vara avgjort i mina ögon. Men det är jag som är domare och det är tur att det är jag som får vara det. Nej, och det är också därför ringdomarna, förlåt, poängdomarna sitter på olika sidor av ringen. Så man ser faktiskt olika saker. Det kan ha sett någonting som vi inte såg härifrån. Exakt, det så är det ju. So from all at Ling Noi Promotions, congratulations on getting the way tonight. Ladies and gentlemen, let's hear one more time for Mehmet Keha!